Vi ska få nu på vad heter det, Vargholmsfjärn ska vi lägga ut nätet under isen på ett sätt som kallas att man virkar ut bandy som man ska dra nätet med. Och jag har ju olika tillbehöret för händamål. Det absolut viktigast är ju en bår. Och är ju en maskinbår så ska vi ju ha med oss. Vi ska ha våra kanske, kan vi ge 50-60 hål vi ska ha våra. Och isbilden behöver man ha om man ska ju laga en vako som man det här vet jag inte i. Så behöver man ha isbild i putsad i kanten med. Och det här är bandy som man ska dra ut under isen. Man drar ner till under isen med det här bandy. Och vad annars ska vi ha? Jag tror vi lagar vache. Så har jag en specialkörflor så inte jag behöver mokarna vatten. Jag mokar bara ismodi. Så det är bra att ha. Och jag har ju en vanlig spada med oss till mokar bort lite snö. Och så har jag ett band som jag har med så jag kan mäta ut och vi börjar. Vi ska ha 75 meter åt vardera håll från vache. Och för jag får ha ut 5 nät och det var ju 150 meter och ska jag ha 75 åt vardera håll från det här vitjan vache som är i mitten. Och det här så simpelt som det här är så ska vi ha kvistar som vi lägger som märker ut vann vi börjar med båda ändarna på nätet och så vann vacher. Och så har vi här ett lock som är isolerat till lägga på vacher så inte fryser. Man har ju nätet ut en vecka mellan man vet jag dem så vacher kan frysa ordentligt och så är det arbete pikipi men man lägger det här locket på så då hjälper det bra. Och så är viktigast, nätet ska vi ju ha med som vi drar ut. Och det här så kallade virknåde. Det här är liksom en som man tar under isen, tar man fast det här nätibandet och drar från håll till håll med det här. Så nu har jag väl i stort sett allt vad jag ska ha med det här virknålet är lite krångligt i slarmen. Jag ska inte komma med. Och det ska vi lägga dit. Och allt är tankat. Så är bara det fara. Ja, nu är vi mitt på Vargholmsfjärn. Ja, jag hade många gånger förr i världen utnätet och jag ska vi försöka nu. Vi börjar med att försöka laga en vak. Ja, vi märkte att isen är lite onödigt tjock. Han kan nog vara 50 cent minst, jag kanske mig. Så det var arbetsamt i bara den mycket hållet. Men hur som helst, en vak lagar vi ge och så ska vi rakt till det lägga vi 75 meter nätet och till det 75 meter nätet. Så hej väl, ungefär så det vi börjar nu.
Så då, nu har vi fått ordna det här vaken färdiger. Det är ganska var jobbigt för visen är mellan 50 och 60 cent tjock. Så det, liksom, det var ganska mycket jobb. Och born som vi har är inte världens bästa. Inte vet jag vad som felar, men nu har vi bara 25 hål åt ena håll från vaken. Och så ska vi börja dra ut en lino. Jag har en ny en lino för säkerhets skull med en liten vikt på. Och så använder vi virknåde och virka från hål till hål det här lino. Efter det så lägger vi ner det och drar ut det. Då drar du också ett ner bara läppar att vikten ner. Ja, det är inte inne för skjutsfärd, så får du film, får du ta paus i filmen. Nu har vi dragit ut det här bandet har vi från vaken och 75 meter tidåt. Och kaveri far i andra ända nu har börjat dra ner till tidåt. Jag binder fast det här ner i det här och så matar jag inom vaken fast efter att drar. Så här är arbetet vi ska göra nu. Nåja, nu har vi nätit ut. 75 meter är lagt ut nu för tillfället och vi avslutar för idag. Vi ska binda fast er i ända i det här rojskojet som man har båda ändarna och nätit ut. Så är det bra att ha som man lyfter nätit ifrån som man ska veta. Vi ska lägga fast det här i er. Det här är ett tuggeri band som har lite vikt i sig så det ska sjunka ner. Så att det fryser fast i isen. Och det här. Efter jag har lagt det här nu så lägger vi isoleringslocket på. Och mokar lite snö runt omkring så att det ska frysa så mycket. Och det får nästan doga så läst då.
Jag vet inte, ska vi visa något och vi lämnar nätet i din hand? Ja, det kan göra. Ja, nu är jag i en vecka som vi lagde ut nätet. Då hade vi ju grann i väder och det här varmt och skönt. Nu är det molnigt, blåserna lite kallt. Men fiska mår innan rokotta på nätet, så vi ska få försöka se nu hur många vi har. Nu ska vi se lyft på Lotsi och försök ställa till så vi kan ta upp nätet. Ja. Jag har inte frusit någon mössi inte. Ska inte ha bandit. Man ska rensa kantret så det är så att nätet hackar fast och man drar upp igen. Så det ska man åka bort lite is och så ska vi fara till andra ända och söka efter andra ända och nätet. Så denna, så var det klart. Vi har nät i fastmundiad i tråden som får ner genom isen här och så ska vi bara hålla i brev i tråden och försöka få lyfta upp och få fram det här bortesta ända av nätet. Så nu gäller det till borra. Ja, nu börjar vi vara igenom. Så det, ja. Det är vad vi skulle... Hitt råden då ännu så att det skulle vara riktigt som prick på i. Nu följer med. Det. Måste ju lägga flera knutar för säkerhets skull. Det.
Nu får några kaveri få vakt det här rulla igen och se efter så du har far och dra upp ner till hana ända. Det känns som att det kunde vara en fisk där man inte gärna säker inte. Vi ska försöka dra upp. Jag säger på havarna vi får lösa. Jag har gatt om fingret. Det var arbetsamt och vi kommer många på det. Men nu här under har varit det här. När det har vi en vecka ut och nu ser han leva ju ordentligt och må bra det här. Ja, ser du. En lika bossian en till. Inte dåligt. De har bra storlek. Jag ska få mycket av det här sorten. Det här handskar enkom laga för att det är det ambulansförarhandskar som är tillverkade i Kokkola. Oho. Oho. Det skulle vara sik istället, skulle vara riktigt bra, men nu är abbonen nästan godare än sik. Oho. Vad sa vi om heto? Ja. Nä, tää ei pikkaa pidet, niin var. Sotii. Det får filman ska i ta och dinande. Oho. Oho. En verkstad kommer på vintern så det inte linda in sig så grönt. På sommaren så har de ju, brukar de ju linda så är bara ett band alltihop. Nå. Öppna gapet. Förr brukar man få en sik någon för varje gång man vet jag, men inte tycks det synas till när man ena siken. Det. Nu har vi nätet i ända. Det är bandier. Nu får du börja dra tillbaka. Nu har vi klart tagit upp dagens fångst. Jag skulle säga på i princip vi har bara 2,5 nät ut. Det är ju 30 meter plus 30 meter och så ett halvt nät till. Och det här fisket som
på vintern så är ganska hyggligt. Inte hända att säga om det. En abbor har död och har lämnat vi åt kanske när fåglar vill ha så småningom. Nu ska vi packa in dem i en påse och ta dem till land. Det är lagom stora abborrar. Så det är något. Nu får vi ställa oss i land och det är klart så det är något. Vi måste filé och rensa alltihopa och så efter det var det väl till laga av det här gäddfilé, kanske några biffar eller bullor och abborrfilé stekar vi och så ska vi väl ikväll njuta av det. Så det var med andra orden ganska bra dag, fast det var kallt.